Vi säger grattis till en uppfödare till en världsrekordhållare, Christian Huselius. Tack så mycket, det känns helt fantastiskt. Du, berätta om den här Wild Love. Hur kommer det sig att du uppfödde till den? Jo, jag ägde ju mamman, Twins Villa. Och sen så ja, bestämde jag mig för att testa med Love You som jag trodde skulle passa väldigt, väldigt bra. Och på den vägen är det. Varför sålde du den här då? Ja, jag har ju sagt till Bengt tidigare att han hade tur, för jag var inte på plats på auktionen och hade faktiskt en kompis där som jag berättade till honom att se till så att det blir ett ja, hyfsat pris, för annars skulle jag vilja behålla mig själv. Tyvärr var jag i USA under den tiden. Och sen så ringde han mig och sa bara, fan, hon gick för 35 000. Och jag var helt knäckt och tänkte, ja, det är som det är, men jag är glad för Bengts skull och för hästens skull och hela kretsen runt och allting. Helt fantastiskt att bara ha fått upp en sån här underbart fin häst. Anders Lindqvist, han lovade starta Prix d'Amérique nästa år, så du kanske har sålt en Prix d'Amérique för 35 000 kronor. Ja, det skulle vara helt underbart. Jag har ju sett hela tiden och jag pratade med Anders under tidens gång att hon har varit enormt bra i Frankrike, utvecklas hela tiden och ja, verkar ha ett hjärta och stål, stenor det. Hon är verkligen härlig. En kort fråga, hur är det att få gå på trav igen? Ja, det är nästan som man börjar gråta. Det är faktiskt helt otroligt att vara här igen på plats. Det har ju varit ett tufft år för alla människor i hela världen. Så det är klart att sådana här stunder är ju fantastiskt kul att få känna att man är lite i civilisationen. Absolut. Grattis till världskulturen. Tack så mycket.